Ingens Kerstona inte tävlat i Sverige förut. Nej, från en banor som inte alls är vana med det italienska eller svenska voltstartsystemet. Så att nu har han ju spår rätt och duktig Ulf Olsson i jollen då, så att det ska väl kunna bli felfri avgången då. Lycka till på dagens dubbel. Vi startar dagens dubbel 1 med ett kort lopp på voltstart. Frågan är då om 11 I Love Paris, 12 Having Book och 13 Flame AC, så hinner i kapp dem där som startar 20 meter innan. Det är många som tror det, även du. Ja, jag tror nog att det står med, det är väl 11 och 12 som står, så jag hoppas jag lite grann på nummer 13, men jag tror de tre är vassast. Vi är på gång, här kommer dagens dubbel 1. Precis varit nere i Stalmelander och pratat med Sabine Kagerbrandt som sköter nummer 9, Green Manalishi. De var jättenöjda med hästen i värmningen, var hon som värmde först och Jorma värmde sen. Och skälet till att han värmde på lite extra kanske var att han ville lära känna hästen. Han har ju inte kört Green Manalishi tidigare, så han ville känna lite vad det var han hade framför sig. Men det är fortfarande ett snällt upplägg som gäller, det är liksom sprinter nästan som man siktar på. Och han behöver verkligen det här loppet i kroppet och det ska bli ett snällt upplägg. Sen kan ju vad som helst hända såklart ändå, men man är väldigt nöjd med hästen i alla fall. Utifrån 6 Avena Jet, 7 Céline Palena, galopp för 11 Island Ferris. Tredje 4 Henke Penke Payton, fjärde 5 Cactus, galopp 4 Henke Penke Payton. Som tredje då 5 Cactus, därefter 2 Itemo Face, 3 Dashing Kimberly. Vi har de här i utgången av svängen, han förgör 6 Avena Jet med i ryggen, 7 Céline Palema, 3 hinner, 5 Cactus, 2 Tiamo Face, 4 på innen, 500 km tiden, 15,2, 3 Dashing Kimberly, 2 i andra spår, 3 ytter då för 10 Raclette, 4 i andra spår, 12 Heaven Book och 5 ytter, 13 Flaming Ace, Sisu. Fyra på innen, ett Zenny Cup på innerspår, 8 Bellflower Wine, 9 Charmantamock. 800 meter till mål, alldeles strax ut på långsidan, 6 Avena Jet före, 7 Céline Palema, 5 Cactus där i andra spår. Då är 12 Heavin Boko på gång från kön. Kilometertiden 13,7, 6 Avena Jet. Med några längder till 7 Céline Palema, utvändig 5 Cactus, uppe som fjärde 12 Heaven Book. 6 Avena Jet, hon har för sin del 400 meter till mål, där bakom 5 Cactus, galopp för 12 Heaven Book. De här är i utgången av svängen, 6 Avena Jet, där bakom 5 Cactus. Sedan en bit ner i andra spår, 2 Tiamo Face, 6 Avena Jet, återigen i andra spår, 5 Cactus har dock några längder fram till ledande 6 Avena Jet. Här kommer 5 Cactus, Kihlström är omöjlig idag, Cactus! Diskvalificerad nummer 12, Heaven Boko, Rickard Enskog. Var det han som vann? Känner du till Örjan Kihlström? Han vinner rätt mycket lopp. Han vann sitt sjätte lopp ikväll. Det blev ett lopp som jag inte kunde föreställa mig. Att sexan Avena Jet skulle ta spets, det trodde jag. Men att alla Perry skulle hoppa från start, det trodde jag inte. Och inte att Heaven Book slog sig på ett knä faktiskt. 350 kvar och galopperade där. Sen var Flaming AC inte alls bra, för att gå med rygg på det hårda tempot utvändigt där. Men Örjan lyckades köra felfritt med nummer 5 Cactus, som har väldigt hög kapacitet när han sköter sig. Och fick ju då perfekt i rygg på Avena Jet nummer 6 och kunde gå förbi sista biten. Det var snyggt gjort av häst och kusk. Vi tar det från början, Daniel. För det första, vad hände med I Love Perry? Han tog ju utevolten oerhört mycket så att han skulle få riktigt bra fart. Och vi ser att han var ju klart före Heaven Book, men
efter 10-15 meter så börjar hon ju rulla och det var ju galoppen oundviken, men lite förvånande, men det kan ha varit så att Björn körde lite för tufft på henne den första biten för att komma före då Hemi Moko. Sen blev det ju galopp också för Henke Penke Peyton och Örjan Kihlström satt ju då som trea ur första kurvan och sedan som Stefan säger när sedan den andra tuffa damen som var kvar i loppet 12 Hemi Moko galopperade i slutsvängen då, ja, då låg det öppet för Kaktus att ta hem det här loppet och hon gjorde det i riktigt rejäl stil. Hon hade inte startat sedan 18 januari. Nej, men i Nörmås Esse, det brukar man inte behöva titta på faktiskt. Han har också tränade när hon kommer ut, så det har ingen betydelse känns det som. Men däremot så var hon ju bra psykisk balans hästen, för att hon skötte sig för ett snett spår och gick felfritt och så vidare. Och det var mycket bra gjort. Det är en fin märre där när det fungerar. Kaktus vinner dagens dubbel. Här ska vi se även Boko här. Det ser ut som att slå sig på ett framknä här snart. Man ser att hon doppar ner i huvudet snart. Ska vi se där. Och så då galopperar hon. Det där brukar vara att hon slår sig på ett knä. Hon har ju både sån där tejp och kapper. Hon är ju väldigt lång i gången och sådär va. Så att det är möjligt att slå sig först på en skena och sen upp på ena knät va. Men jag törs nog säga att det var det som gjorde att hon hoppade. Sigge då till Kaktus nummer 5. Örjan Kihlström med matalär. Ja, det är han. Det har varit många år och är det fortfarande. Han är enorm alltså och han är inne i ett riktigt stim just nu och idag har jag haft en helt enastående dag. Givetvis med bra chanser, men det ska rattas också. Tittarna med, vi tittar på 5 Kaktus som vinner dagens dubbelett. Ingen ringer oss hos Kaktus som vinner trots att hon inte hade startat sedan i början av januari. Det är midsommar till helgen, det har ni säkert koll på. Midsommar i travets värld.